Viktor Lundberg, titta i svensk debut efter 1 minut och 47 sekunder, så är Viktor Lundberg målskytt. Och Brommapojkarna släpper in sitt första mål i Allsvenskan efter 271 minuter. Men vilken debut vi får i Allsvenskan av Viktor Lundberg. När vi kom hit så visste vi inte. Vi frågade varandra, vi började bläddra i uppslagsverken. Vem är den här Viktor Lundberg? Och vi lärde oss mycket om honom på kort tid. Men att han är allsvensk målskytt efter drygt en minut, det visste ingen av oss. Andra bolltouchen är det. Första var lite safe. Och jag tänkte, ja, det var bra att safea lite från början och bygga lite gärna självförtroende. Och här exploderar det ju formligen. En jättefin, god, ren träff med högerfoten och ett omöjligt skott att ta för målvakt Nordfelt. Och en kalasstart. Och vilken debut. I andra minuten. Ortiz fick tillbaka Nils-Erik Johansson. Robolo med lite frita. Då kommer också ett skott. Har ni sett? Det är 2-2 i matchen. Och som svar på Imad Shades 2-1 mål för BP har Ivan Obolo nu skickat iväg 2-2 målet för AIK i den 31 minuten. Mikael Torstensson drar iväg på djupet, får med sig backar samtidigt som Obolo droppar ner för att möta. Och ibland är det inte helt fel att ha lite gärna medvind i ryggen. Oj vad härligt träff och oj vilken härlig bollbana den får. Lite gärna hjälpt av vinden också. Men Obolos skott är ju av högsta klass och finaste märke. Fyra mål. Lasse, det här är ett Stockholmsderby med Åshöjden mot storklubben som verkligen lever upp båda två. Ja, Jens och Lasse har ju pratat en hel del om Åshöjden och sagodebut får man väl nästan säga att det blev för dig, Viktor. Hur är det att göra debut i Allsvenskan? Ja, men det är riktigt kul. Kul att få med. Och så fick du göra mål också och det första målet kom i den andra minuten. Jag misstänker att du vill titta på det. Ja, det är kul. Kan du få göra här? Vad säger du? Nej, Ivan gick ner och så bara dra till den så klockan träffar och sitter. Så är det riktigt skönt faktiskt. Men du, berättar, hur känns det då? Jag menar, Allsvenskan. Det var riktigt kul faktiskt. Skönt att få köta dit. Men jag tycker vi måste snäppa upp oss i spelet så att vi måste rulla bollen mycket lugnare och vara lugnare i spelet. Så att vi får bättre det nästa halvlek. Hur mycket påverkar väder och vind, höll jag på att säga? Det har blåst ganska ordentligt. Nej, men det har varit ganska lugnt faktiskt. Det har inte påverkat jättemycket. Underlaget, upplever du det? Man, från sidan upplever man det som att man inte får fäste i alla situationer. Ja, det är väl lite så, men när det är platt det går att rulla på det, så det är lugnt. Okej, du säger att ni ska steppa upp ändå 2-2 efter 45 minuter. Otrolig intensitet i början. Hur tror du att det kommer utvecklas? Nej, men jag tror vi får rulla boll mycket bättre och så kommer vi fixa det andra, tror jag. Så vi kör på. Ut och vila inför andra då. Tack så mycket. Så slarvar AIK bort situationen som såg ut att kunna lyfta in en boll mot straffområdet, men så blev det inte första gången. Nu möjligen Bengtsson. Och där är Obolo, och nickar ner före. Det har blivit bra för AIK att göra mål! Och det är Sarjo Zhangné som gör 3-2 för AIK när vi är framme i den 92 minuten. Och då är det bara 30 sekunder kvar att spela. Vilken mardröm för Brommapojkarna. De har 2-2. Får en utvisning på stopptid och ett segermål för AIK, som det tycks i alla fall. Samtidigt som jublet gör att barriären brister där nere och ordningsvakter och publikvärdar får gå in och försöka lyfta upp gammal ruttet staket på Grimsta. 3-2 till AIK. Ja, det är dubbelt olyckligt för Odelius som naturligtvis är den som ligger bakom den här frisparken, dessutom blir utvisad. Obolo är så stark att man alltid måste ge understöd till honom så det finns någon att sätta tillbaka bollen till. Det har vi saknat under stor del av matchen. Här finns det i form av Sayo Zhangné. Touch via spelare och in i mål. Och vi har även med oss AIKs tränare Mikael Stare. Det blev dramatik här på slutet. Puls, härligt. Vad säger du då? Kan du förmedla din bild av den här matchen? Jag tycker att vi får ett tidigt mål och ofta när man får ett mål så där tidigt utan man förtjänar det så kan det bli lite kalianka sådär. Så att ja, de gör två ganska snabba mål och vi hamnar i underläge och starkt att resa sig. Och sen tycker jag att det andra halvet tycker jag att det är klart bättre och skapar en hel del och välförtjänt. Hur ser du på avslutningen här, utvisningen och sen målet? Såklart utvisning och sen så lite flyt i luftet in och sån här ett avslut. Och du
pratade om det tidiga målet tidigare. Hur ser du på Viktors debut då? Ja, bra. Det visar att de var till lite bra spetsspelare. Bra skott, fart och fläkt. Finns det något som du känner att du vill ta med dig från Grimsta? Framförallt att vi vann och att vi nu är vi jätteglada.